Om våra patienter har drabbats av en acidos så är nästa steg att ta reda på vad är den bakomliggande orsaken. För det avgör behandlingen. Här kommer en metod för att dela upp våra mätningar för att komma lite närmre genom att titta på alla det extracellulära rummets laddade joner. I blod och i extracellulärrummet så är den dominanta positivt laddade kationen natrium. Vi har även kalium, men det är väldigt mycket mindre av den i jämförelse med natrium. Vätioner får inte ens vara med här för de är två storleksordningar mindre i koncentration. Så de påverkar inte den elektriska balansen alls på samma sätt. De dominanta negativt laddade anionerna är klorid och bikarbonat samt klabbet. Jag sätter ett frågetecken här. Enligt principen av elektroneutralitet så måste blodet vara balanserat laddningsmässigt eftersom det är elektriskt laddat. Och mängden natrium och kalium balanseras av mängden bikarbonat, klorid och resten, som under normala fysiologiska omständigheter utgörs i huvudsak utav negativt laddade proteiner. Orsaken att klabbet får vara ett frågetecken är att alla de andra värdena här är saker som vi mäter regelbundet. Så det vi kan göra är att skriva om den här ekvationen och istället för att kalla det för klabbet så kallar vi det för anion gap. Och den är alltså lika med natrium plus kalium, men den struntar vi för det är så lite så den brukar inte få vara med. Vi, vi bortser från den och drar istället ifrån klorid och vi drar av bikarbonat. Under fysiologiska omständigheter brukar den här gruppen anioner som vi inte mäter men som vi indirekt kan få fram, vara i koncentrationen ungefär 10 14 millimol per liter. I föregående film när vi tittade på acidos delade vi in orsakerna till acidos att vi kan ha för mycket syra in i systemet när vi har en metabol acidos som ger syror som dissocierar till negativa anioner och positiva vätejoner. De här negativa anionerna som då bygger upp extracellulärt och ut i blod ansluter sig då till de här icke mätta anionerna, till the anion gap. Och om vi är i ett läge där vi har för mycket syra in i systemet då kan anion gap stiga. Det finns en förkortning som ni kan googla, mudpiles. Det är en förkortning för att komma ihåg en serie tillstånd som alla har den gemensamma nämnaren att de är ett tillskott av syror som alltså ger utslag i anion Gap. Om anion Gap börjar närma sig 20, 30 någonting, då vet vi att det finns ett mörkertal, det finns en stor mängd av någon negativt laddad anion som vi inte mäter i blod och då för det misstankarna till någon av de här geneserna, till exempel asaintox, metanol eller ketonkroppar vid diabetisk ketoacidos. Om det är så att man har en kraftigt sur patient men att genesen inte är att vi har tillfört för mycket syra utan att vi har blivit av med för mycket bikarbonat, då kan man ju förvänta sig att Annian Gap ska vara neutralt. Men om vi tittar på ekvationen här, om bikarbonat har sjunkit och mängden natrium är oförändrat, då måste kroppen kompensera på något vis för att upprätthålla elektroneutralitet och det gör den via njuren genom att öka reabsorptionen utav klor. Och då talar vi om en hyperkloremacidos. Det här är tumregler och kan inte beskriva verkligheten helt perfekt. Bland annat så när vi har vårt RNA-gap så är det tre stycken uppsättningar mätfel som bidrar till att sänka precisionen utav måttet. Men det kan vara kliniskt användbart. Ett specialfall utav metabolacidos som får L1 i den här Förkortningen är laktacidos. Och det är en så viktig markör att vi ofta mäter den direkt. Celler som inte har tillräckligt tillgång till syre börjar producera energi med anaerob metabolism. Och detta skapar mjölksyra, en negativt laddad anion och vätejoner som gör att det blir surt. I vanliga fall går det här laktatet ut i blodet där det sen passerar levern, där det momentant mobiliseras. Under normala omständigheter kan en syreskuld snabbt betalas tillbaka och även om ett ep eller kraftig träning under en kort period kan leda till en topp på laktat upp mot 30 mmol per liter, så brukar serumlaktat alltid ligga under 1 mmol per liter, i normalfall. Om däremot laktat stiger över tid så kan det vara ett tecken på allvarlig sjukdom. Har man leverskador som vid cirros kan det bidra till kroniskt förhöjt laktat. Men den absolut vanligaste orsaken är hypovolemi. Om man har blött ut eller om man har en massiv vasodilatation vid en allergisk reaktion som leder till hypoperfusion av vävnad. Så syrgasleveransen blir inadekvat och kroppen behöver gå över till anaerob metabolism. Det här kan även vara på lokala planet, till exempel vid termiskemi så att även ganska små höjningar av laktat, storleksordningen 5-10 mmol per liter, kan stå för allvarliga sjukdomar. Och därför är Anion Gap inte alltid ett jättebra mått för att fånga det på grund av de ganska stora felmarginalerna med det. Men vi talar om att vi har en laktacidos när vi ligger över 5 mmol per liter. Laktat är en väldigt användbar markör för att hitta potentiellt livshotande tillstånd.